hyfsat rakt fram. Do you normally play Nintendo? Nintendo? Jag sköt han. Ja. Han var your friend. Nej, så jag kan inte titta på fan hela tiden. Ser du han då? Aha. Men jag vågar inte lite, men Karina sa ju att man skjuter med en kratta därifrån. Och gör hon det så kan jag bara titta fram och skjuta han. Nu kan jag skjuta. Skjut. Fick man på ett skott i huvudet, jag sköt skott också. Men vi byter server i sådana fall. Ja, ska vi, kan man plocka isär den igen? Trappen. Ja, det går. Vill du göra det? Jag tror du gör det. Kolla dörren. Var det försiktigt så ni inte drar i dörren? Hur gör man det? Gå fram till granaten. Ja, jag plockar ner den. Nej, nej, du måste ta bort granaten. Joel, du får ta dina grejer. Ni måste plocka bort granaten. Det dog vi allihopa. Ja. Jag sa ju att du måste plocka bort granaten först. Ja. Jag trodde Joel skulle göra det, så han bara vet. Men jag lägger den så kan han bara ta det. Jag sitter uppe i tipptoppen nu, så du vet. Och jävlar vad smällar här i typ topp. Jag missade han precis. Vad säger man eller innan? Att jag ställer mig att fylla hål hela tiden. Jag är Cammy nu. Han är duktig på att skjuta alltså. Jag också. Han sprang iväg så han kan ju flytta sig därifrån. Här ligger en kropp här. Gorka-hjälm eller? Japp. Han är fint. Nu är han död. Det är mitt shit. Han lever fortfarande. Ja, bra. Jag ska bara ta hans grejer. Plocka bort hans grejer fort och ta vapen mot skjutarna. Kolla hans namn också. Så han blev träffad, sprang iväg och blev unconscious då. Men det är snyggt, skitbra. Den är jättelaggig alltså. Det är speciellt när man öppnar och stänger dörren. Ja, men det betar vi. Spring in i granna. Jag ska bara deaktivera den här jäveln. Ja, jag springer runt den. Jag är bort till granna. Oh. Nej. Fuck också. Jag är död. Nu är ni utanför. Är han kittad? Det vet jag inte, jag ser inte, jag vågar inte röra på mig nu. Var är du? Jag är i tredje polishus. Prata med han. Jag kommer bort med polishuset. Jag känner igen mig och kan gillen på huvudet, ja. Ja, jag sitter kvar i trean. Men kan du kolla ut? Ja, då får jag stänga dörren. Vänta lite. Han är död. Han är död? Han är död. Tyckte han? Ja, bakom gröna huset. En kill in. Nu ska jag inte packa Gillin också? Kör lite squat så länge. Låter som en bra idé. Men du ska springa upp för trapporna sen. Ska man vara med i den här klanen så är det bäst att man workout. Ja. Då får man ha bra benmuskler. Yes. Ja, vi har squatat klart då. Jag har samma Bambi. Ja, okej. Okay. Då väntar vi. Men så, du behöver inte vara först din varje gång. Det är shit, den har sköt mot mig. Han gjorde den med knivrörelsen. Någon sköt igen. Vi tar polisar då. Are you back? Du kan springa först. Jag kommer komma jättemycket för er, men jag kör. Ja, jag kör nu, så nu måste ni börja nu. Kör, det är en kille utanför oss. Really? Han är död. So where is open the door? Door open. Door open. Open. Holy fuck. What's that? Oh shit, you got me. I think so. I think there's more of them. Yeah, there is more. I'm just gonna close my door.
number one. Are you dead, Kane, or are you just hit? I'm dead. I'm hit. Going back out. Was that you guys? Just me, just me. The one in electric is dead. Nice, Sebastian. Nice. Ooh, nice. Oh, shit. Move. Seven, move. Yeah. How is he doing? That's the second time I got shot. I see him. You got a broken leg? Yeah, don't worry. I'm going to patch myself. You have a stick? Oh no, man, they ruined my stick too. Don't worry. I have one. Let me explain for you. Oh, look at it! Oh, it's over there! Inside! Kill him! He's going to shoot me. Bakom dig! Kill him! Är det en kille inne? Ja, han står där. Han står med ryggen mot dig. Han är död. Han står med ryggen mot dig. Ja, han är död nu. Har du vinkel? Nu har han flytt igen. Jag vet inte om han... Alltså, kan... Ja, jag ser han. Var? Långt upp bakom. Väldigt långt upp, tror jag. En bort vi en förbi ju den barnen. Ja, han är förbi barnen upp i berget. Rakt bakom barnen eller lite åt höger, lite åt vänster? Jag skjuter mot honom. Han är jättelångt bort. Jo, han är ju lite långt. So you don't have any gun, Dimitri? Nej. Except a rack, but no mag. Might be a automag in the fourth room, but I wouldn't bet on it. Probably not. And there was a guy on the second floor who just killed me, so... There are people downstairs and there are people upstairs. They probably just killed me. Right? Yeah, good job. Fuck me. Make sure I knock him out. Det var tråkigt att de gjorde så. Ja. Turkey. I can give you pet turkey. Give me a pet turkey. I want a pet turkey. Hello? Is there anybody there? Do you have a pet turkey? I want to buy it. If you have it. Name any price, motherfucker, I'm gonna get it.